Hej och välkommen till Felix recenserar, och det blir dags för avsnitt 7 av Ronny och Julia. Även om det snöar ute så är Ludvig inte nöjd. Han kommer nämligen inte ihåg vad som stod på hans notpapper. Varför skulle vi bjuda in de där människorna? Ja, ni borde ju ha bjudit in kråkfamiljen som bor på andra sidan gatan istället. När Ludvig kollar i askan hittar han dock en bit papper som har överlevt elden. Han kan väl inte ha jättemycket hjälp av en random not från notpappret. Han vet inte ens var i stycket den här noten är. Medan han sitter och trycker på en och samma tangent om och om igen som ett jävla psykfall, fikar Ronny och Julia i köket. När Ronny hör noten börjar han nynna på melodin som han hörde i det förra avsnittet. Vad gjorde du? Vadå? Ut ur huset! Nej, hon tar honom till Ludvig och tvingar honom att sjunga, och nu kommer Ludvig äntligen på vad melodin är. Ja, det är min melodi! Otroligt, hur kunde du veta det? Du sjöng den i köket igår. Det låter ju för fan som att han är under pistolhot, alltså, man tycker ju bara synd om honom. Med hjälp av det lilla som Ronny gav honom försöker han lista ut vad resten av låten är. Allt kommer tillbaka till mig nu, det är fantastiskt! Fast det där är bara exakt samma slinga som Ronny nynnade innan. Så det är inget som har kommit tillbaka till dig. Samtidigt håller Esther på att blanda en massa skit i sin maskin, medan Igor sitter och trycker ner sig själv. Hur orkar du vara gift med en sån som jag? Men Esther ignorerar det totalt. Det jag sa för några avsnitt sedan om att Igor är kapabel att ta självmord, det kanske stämmer. Esther fokuserar istället på sin maskin som pressar ut någon blå vätska. Ja! Wow, hur lyckades skapa den där vätskan de har i bindreklamer? Esther analyserar den blå vätskan i en maskin som mäter hur blått det är, jag vet inte fan. Hur som helst så tror jag att det är dags att ringa Patentverket. Vad exakt skulle hon säga till Patentverket? Ja, hallå, jag skulle vilja ta patent på lite smurfblod jag har gjort. Hallå? Igor blir så exalterad att han springer upp och hämtar Ronny och Julia som sitter helt viljelösa på ett räcke. Jag vill inte vara med i julkalendern mer. Jo, kom nu här. Jag tycker det här är det roligaste stället i hela världen. Här har vi ett perfekt tillfälle att prata om att Ronny och Julia ska vara intresserade av den andra familjens intresse. Julia ska vara intresserad av vetenskap och Ronny av musik. Men istället för att visa det tydligt på ett sätt som påverkar storyn så spelar de en ton eller tittar i ett mikroskop då och då och säger sån här skit i förbigående. Jag tycker den är rolig att spela på. Jag älskar alla instrument. Jag tycker det här är det roligaste stället i hela världen. Och detta vill de på något sätt att tittaren ska köpa. Hur som helst, det plingar på dörren och Esther tror att det är snubben från Patentverket. Men det är inte bara han som kommit dit. Även Ludvig och Bianca som är där för att tacka Ronny för hans fantastiska nynnande. Han nynnar de där tonerna under pistolhot så ni ska fan tacka honom ordentligt. Igor och Esther är så exalterade att de drar av kläderna från Patentverkssnubben. Och jag tror faktiskt att de flesta av er kommer känna igen hans röst. Ja, det låter ju spännande, men vi kanske inte ska ta i så där med en gång. Snubben som spelar den här karaktären är Håkan Mohede, som har gjort sjukt många röster i kända barnprogram. Allt från Tintin till Scooby-Doo och jordgubben i spelet Den magiska jordgubben som vi körde i Midnight's Let's Play för ett tag sedan. Och dessutom gjorde han berättarrösten i 182 avsnitt av Thomas the Tank Engine. Percy skenade iväg medan han krampaktigt försökte hålla emot. Sweet, sweet, se upp! Fy fan, vilket jävla mardrömsjobb. Man har ju för fan blivit galen bara av att spela in ett avsnitt. Igor och Esther drar ner patentsnubben i källaren och precis när de ska kolla på den blå vätskan välter Ludvig ner den med sin trombon. Det här är ju typ som att de upprepar exakt samma story som i gårdagens avsnitt fast de har bytt familj. Det är ju skitbra, då kan vi bara hitta på 12 avsnitt och köra dem en gång hos varje familj. Att alla provrören med blå väska går sönder gör även så att Esters maskin går sönder. Oh shit, nej, pinkodsgeneratorn kraschade! Detta gör av någon anledning så att patentsnubben blir skitsur och vägrar kolla på deras ritningar. Men han stod ju där och så när olyckan hände. Alltså, varför i helvete är han sur? Hur som helst, för er som missade så var dagens sens moral... Man ska nog inte spela trombon i uppfinnarlabb. Ja, det där är ju verkligen något som man har användning för varje dag av sitt liv. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer ni bland annat få se Julia kasta macka med ett salladshuvud och Igor kommer med i en stirrtävling och vinna första pris. Missa... inte det. Fan, jag spoilade precis avsnittet att han vinner första pris. Sorry.